Det bästa med att gå här är ju lärarna och alla bra vänner man får. Vi ser ju ett behov av att rekrytera nya, unga, hungriga individer. Det roligaste med den här utbildningen är att jag får jobba väldigt mycket praktiskt med de ämnen som jag tycker om. Syftet med utbildningen är att du ska få en bred IT-kompetens så att du kan jobba i IT-branschen. Men du har också möjligheten att läsa vidare. Vi får bygga datorer, sätta upp nätverk, kolla på hur servrar fungerar och hur vi ska fixa dem och konfigurera dem. Jag tycker att utbildningen är jättebra för jag har lärt mig jättemycket nya saker om datorer och nätverk som jag inte kunde innan jag kom hit. Och det är jag riktigt glad över. Jag tycker att samarbetet med branschen idag är väldigt starkt. Vi har väldigt många praktikplatser. APL är jättebra för då får vi komma ut i arbetsvärlden och vi får massa kontakter med arbetsgivare som vi sen kan använda för att få jobb sen när vi går ut i gymnasiet. Vi har ju några stora samarbetspartners idag som är Atia, Centric, Great Security. Och inte bara att eleverna är ute på APL hos dem utan det kan ju också vara då att vi har en hel lärlingsutbildning tillsammans med någon av våra partners som vi till exempel då har med Great Security. Det unika med den här utbildningen är ju att eleverna har en jobbgaranti. Så Great garanterar ju jobb i 6 månader som blir en tillsvidareanställning. Alla lärare är väldigt bra och pedagogiska, väldigt roliga att vara med. Nästan som att de är mina kompisar istället för en lärare. Det som jag uppskattar allra mest är att jag får ju jobba med det som jag tycker är roligt. När det gäller IT så finns det ju något för alla. Tycker du om att träffa folk så kan du jobba med sälj och support. Och är du mer åt det tekniska hållet så kan du jobba med att konfigurera routrar, switchar och brandväggar. IT-branschen är en bransch som alltid är aktuell. Det finns många bra förutsättningar för att få syssla med det man vill göra. Jag ser det som många möjligheter. Det är många jobb inom IT. Jag tror att jobba inom IT-branschen kommer att vara en stor grej i framtiden. För att det är beräknat att det behövs typ 20 000 IT-tekniker till 2022. Framtidsutsikterna i IT-branschen är ju väldigt goda. Och det ser vi ju också när vi följer upp vad eleverna gör efter att de har slutat här hos oss. Väldigt många elever är kvar i branschen efter att de har gått här hos oss.